gör den lite snabbt. Då justerar du lite på instruktionen och så gör den bättre nästa gång. En input. Idag har vi arrangerat Innovation Day som vi arrangerar för att inspirera till förändringsarbete och innovation. Några saker vi lärt oss idag handlar bland annat om ledarskap och hur viktigt det är att vi får människor med många olika bakgrunder att jobba tillsammans för att skapa en kreativ miljö. Jag är jättenöjd med våran Innovation Day 2023.